Vill du spela lite grann? Får vi se om några andra kommer in som spelar fler. Dröjer väl en stund till. Har väl en halvtimme. Timmen oss om ringde sist. Sen är det här. Nej, det gör jag sen. Jag samlar på sig en hel del. Is coming. The warden. The warden. Warden is coming. Not winter. The warden is coming. Yeah. Swallow cup. Ah, din jävla gubbe. Oh, that's warden head. Yeah, I don't want to stay there. That's the space. Swallow. The head. På hand. Det är så löjligt. Jag ska köpa fingrarna istället så jag kan du kalla mig. Det ser ut som simfenor. Ja, ju. Like a fish. Simen. Simen, gå med sandwich. It's seamen. And swallow. Nej, det är kul. Får vi se om han spelar eller inte? Äter hoppas. Alltså, det va? Tycker du? Har du redan startat? Nej, jag har precis kommit in och sagt. Did 3 matches, then tar 10. Wait, what? Spexa inne. Dominion. Har du kollat questen? It fixed Dominion with 6 different. Fuck off. 300 soldiers in Dominion, then can we leg in? Ritual renew of 2000 of Dominion match. Then can we have Dominion Reaper prefer 50 takedowns in and match a Dominion? Yep, you have one master Dominion. Yes, the ladder Dominion. Let's see how it's. Do I have clan me then? Dominion. Dominion takedowns, Dominion 6 different heroes. Dominion Butcher, har jag Renew Hero, Dominion Reaper har jag. Ja, du kan ha Butcher inne så tar de andra så länge. Så att så kan du slippa båda slåss som alla soldiers. Så, ja, men det spelar inte så stor roll. För jag ska köra 6 olika gubbar. Är här Linne svenska med i spel eller? Nej, jag tror inte det. Men det står väl inte så att han är i spel, inte ska säga. Jag ska kolla på Uplay. Han är bara online i Uplay. Så det är inte alltså, mer än så. Det är inte mer än så. Nej. Det är såhär takedowns och assassin och 6 olika. Då avslutar jag på den. Då börjar jag på dem igen. Yes, jag är klar. Jag ska bara kolla här.
same red light. Så får vi se här. Micken är av, ja. Kör vi Dominion. Då är vi med ett game med Centurion. Vi kör den, ja. Som är AFK. Känns lite så. Nej, men det är ju att det hörs ju ingenting när det är picking face, så att sagt. Så man hör ju inte först i de sista sekunderna. Två monster ward. Pilla på den andra skärmen så minimeras det. Och så fryser streamen. Du fucking repträ med din redan, Martin. Jag blev repträ förra gamet. Så att nästan. Jag är nydingad, så sagt. Jag har en som är hos bra. Laggar faktiskt för mig då. Fitta, nej. Han fick mig vad jag tar på mig där. Oh. Skulle ha han. Det var det kaffet. Ska man vara igång lite grann. Många inne på nu. Välkommen. Tänkte ta sig. Ah, det är tre stycken.
tredje har ju stealth. Så jävla fult. Den warden är skitlig. Asså? Han är repträtten. Då borde han vara bra. Alltså hon har inte gjort någonting. Jag har inte gjort någonting. Våran shinobi. Var är du? Jag följer efter dig där inne. Jag spanade precis. Tar vi A då. Jag är jättedålig. Du är inte repträtten alltså? Nej, det är jag inte. Passa så inte den osynliga shinobi kommer. Det var ett vanligt slag som drog ut han. Skitsamma. Har vi ens kommit här? Kommer. Nej, han är utanför. Kommer två, kommer två. Ja. Hur fan kan jag inte få in den där? Det var precis det jag skulle att jag missade countern. Han spammar den kombon här till. Vilken? Bad Nemos kör den där bash kombon. Han är rätt 9 warden. Jag hade haft några warden om du bara hade överlevt tätan. Ingen av gräsen. Spring efter dig par. Nu stänger till du så springer dit. Mm. Jag håller på att tappa B också. Ja, han har problem där nere. Kan inte du köra efter minions? Nej, jag håller pointen istället så vi kan vinna lite. Han har det. Kommer på. Slöseri på bleed effekt. Hur fan kan jag inte få in revenge där? Ja, den var väl delayed när jag försökte trycka på phalanx. Jag ska se om jag kan få bort Ray. Jag går och trycker tillbaks C-point. Jag
Men Shinobi är inte på ben. Eller A. Han är nere. Kämpa här nu. Jag hjälper han som är nere på C här. Den där Starscream. Vi fick han att execute på den. Han bara springer. Vi har 13 poäng nu. Det är omöjligt att kunna ta off breakhand. Och jag har inte den inne. Bara kjolos då. Ish, bra. Ja, släpper dem. Jag måste göra så att jag måste bara leva. Okej. Okay. Jag kommer in igen, så jag ska bara precis gå in i GeForce och låta henne bestämma. Just det, något sånt. Ja, för datan beter sig annorlunda när jag har... den stora skärmen tillkopplad. Nu har jag ju inte det, så det är precis som att den beter sig sämre nu. Nu ska den nästan kunna bete sig bättre ju. Och nu har jag ju ingen stor 27-tummare, utan nu har jag bara en vanlig, egentligen ju. Bara laptopskärmen, ja. Ja, precis, ja. Den är ju ingen G-Sync förvisso, men den ska ju inte... Nej. Jag framedroppar som fan hela tiden. Ja, okej. Ja, jag blev riktigt irriterad på det, så jag tänkte jag skulle bara starta upp här. Se vad skiten säger. Om den kommer in här. GeForce. Så ja. Och så går vi in i For Honor. Och så optimerar vi. Och så höjer vi den två steg som vi brukar ha. Så. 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 Startar vi. En kopp kvar. Ta och vänta med det. Jag får inte glömma att invita sen innan. Nej. Jag har precis sett att du har warning nu, så jag har precis på starten. Hello. Taken. Och jag har redan fått mina renew vad jag skulle ha. Oh, det gick fort. Ja, nej, men det är 250 renew, det är perk 3 utav 4. 350 är perk 4. Så att jag fick den där ska perk när 250 och 350 fick jag på samma dag. Ja, det var bara att köra upp till perk 4 så hade jag bara två. Så jävla smuts. Och då kampade jag lite grann in i det där cappade baser till från. Jag står där inne. Så. Sherlock, ska du sitta hos mig nu när jag ska spela? Det blir nicht gut, det vet du. Du, ja. Du får sitta där på kuddarna. Ja, där ligger du gott.
shit, vad många synths vi har med oss. Men vi möter Sven. Speed Revive. Ja, jag tar nog Speed Revive denna. På system. I'm the Warden. Warden. Hello, Seaman. Seaman. To fish. The Shiguki. Yep. Sen det headet. Gillar, jag tycker jag faktiskt det är fetare. Det är headet än den här sjölejon. Quella Warden. Quella William Marshall. Ja, det var boom. Crazy. Centurions. Och så säger jag, fan. Ja, de kommer försöka mata ut maten här med någon. Ja. Three heroes. Ja, det är bara synths ju. Ja. Jag tar middyr. Mitta. Jag tar middyr. Charge! En av dem har sprungit in på C. Jag kunde inte. Det var för långt ifrån. Så nu... Sen när den här superstämmer, då kan man inte göra så jättemycket. Han här har nu sugit i sig ett antal paket cigaretter om dagen sen var på barnsben. Jag måste ha min nästa perk för att kunna ha en lite större chans mot dem.
ställer mig inne på AO, company på A. Det är fler där ute på bron. Tre stycken. Så jag sticker dit. Skicka bara ner. Han hoppar där. Nu är det bara att campa deras. Ja, han är här. Vad fan gör jag? Jag fick inte den. Har jag fått någon här rundan? Jo, jag får tre. Så här lite brukar jag inte få. Det är inne så jättemycket fighter. Jag fick vad jag... Jag fick vad jag skulle göra för att tro. Det är bra. Usch, herregud, jag har tagit 122 av 300 bra. Jag har 31 takedowns, jag har 2 gubbar och 6. Weddy, sen har jag... Ja, jag kör Raider. Jag vet inte om jag ska köra Berserk. Fem stycken tittar. Nej, jag har bara en och det är väl jag själv. Nej, men inte för jag har alltid en, alltid. Jag funderar på om inte det är min egen. Jag vet inte om du kan få skriva någon sån här fancy titel för att locka fler. Jag skrev Monster Ward. Ja, man måste skriva något sånt hittar på för att det ska gå. Bra.
hans icke-attack. Fan! Så fick han in slaget i alla fall. Han visste väl det. Jag plötsligt står man själv nu. Ja, den här blev exekutad precis. Så säg Martin. Nej. Tack, vad säg. Fått min första perk och vi är redan i breaking. Så det är att man ska skita i att vänta på att de ska slå för att man ska sätta igång Ja, du gör det jättemycket. Jag fattar inte varför de väntar och går på dem direkt.
ganska bra konkurrens. Gillar han springer ner för trappan. He's broken. Det skulle vara det. Jag tar A. Tragiskt. Det är deras raider, ja, precis. Då skrev det tragiskt. Okej, samma kombo. Oops. Nej. Fick inte ner garden där. Fick mig. You lost zone C. You captured zone A. Oj då. Jag är inne på C, men raiden är där. Så jag tar spana istället. Han står fortfarande kvar där inne. Spike Spiegel has left.
han vill skriva tragiskt igen. Men, så är det. Jag skulle ha det svärt i sig. Respect boys. Så jävla kast. Spelat av Skuki. Du måste ta mer points nu. Yes. Var är du? Jag ligger där nere. Vi är i yes. B. Jag är på väg. Vi är två som ligger där. Jag ser det. Ja, nej, men om man reser så får vi ju 50 poäng. Kommer vi närmare. Ja. Jag tror det är 50 poäng vi får. Till 22 med Warden, ja. Sån i nyllet. Så han där längst uppe på A och skickar ner den. Ja ja, det går ju. Han bara står där uppe och väntar på att den ska refresha så skickar den ner den. Kom en till, ja. Ja, där kom.
Vad duger jag? Ah, det här får nu räcka för mig. Jag blir bara irriterad. Jag ska försöka fortsätta mina orders här för idag. Har en lite med peacekeeper nu, tänkte jag. Se om det kommer. Oh, bara enkel centurion. Trevligt. Det var. Men ska jag rätt för mig? Going sneaking. Snor jag se från dem.
Whoops, toss again. En för mycket. De har ingen inne på sig. Ja. Ja, jag tror jag har. Så jag tror man har map awareness. Top heavy. Executed.
ska jag ta två stycken på... Nej, jag börjar med centurion, det gjorde... Fan. Kommer han in igen? Okej. Last time played. Har vi nu fått... Nej, inte mycket. Jag ska spela ett Shinobi här nu, så kanske lika bra att köpa en Execute, menar. Men vilken? Den är rätt snabb och rätt skönt. Den är ändå rätt bra, men alla har den. Den här är riktigt fräck, men alla har den också, nästan. Den är fräck, men... Ja, jag vill ha. Jag ska ha den. Shit, vad jag har på Instagram. Assign to E. Och sist den där är dryg. Den här ska gå på en snabbare kryss där jag. Nåns. Se om det kanske lockar lite fler än randomet. Okej, en liten fel där.
Får vi se om det här går vägen. Ska vi göra med två stycken? Låt den här AFK-personen. Faktum. Nu ska jag skriva klart det här semestret här till morgon. Så, får se här. Nämen, inga fler viewers.
Den trappen är helt sjuk. Alltså bara... Bara assassins. Yippee. Ja, det är ju daily quest så. Ja. Försökte han parera där eller något? Jag skulle inte gått in när han hade garden uppe. Tabor springer slut på stämmen då. Bara två takedowns, så jag måste ha för mer. Det var helt onödigt.
Ja, pingar du på, det kommer inte hjälpa ett skit. Så har de alla points nu. Jag var inte beredd på. Poison and go in and spin those blade. Sånt var nytt. Vänta, what? Vad fan hände? Kommer jag aldrig kunna få någon alltså. Ja, jag gör ingenting konstigt så. Märkligt. Så, nu tänkte jag flytta över streamen till Twitch istället. Så stänger jag här, så ses vi nästa.